Ja, hej och hjärtligt välkommen ska ni vara. Idag är det en annorlunda inspelning här. Det är ingen undervisning utan det är en vädjan till er som tittar. Det är så att under pandemin så talade Gud till mig att vi skulle sända livesändningar och sända hemifrån och inspelade undervisning och så vidare, möten, och så skulle vi då sända ut det på YouTube och på olika ställen, och det har jag gjort. Jag har försökt att göra det så gott det går. Då det är inte alltid det lättaste, men det, jag har försökt att göra så gott jag kan i alla fall. Men nu har jag detta planer på våren eller på sommaren här nu. Det börjar ju försommaren är då, och sommaren sen då va. Att gå ut till folk, för jag börjar redan på hösten i oktober, november, och var ute och predika och tillsammans med team. Och det var fantastiskt bra att komma ut på gator och torg va. Så att det är det jag vill då. Nå mer folk va, än att sitta i en kyrka med en, 4-5 stycken och bland 10 stycken och sådär. Nej, jag vill gå ut till folket och nå en större skara. Och för att göra det då så har jag tänkt på detta, för att när man har högtalare då får det ju lite väsen sådär då, sådär. Det går ju bra på om man då bokar en viss tid där man får ha den här verksamheten på ner på torget och så va. Men det är lite svårt på kvällen då och göra det, för att då stör det ju folk. Så att men då tänkte jag på detta som de gör i kyrkorna nu för tiden, har gjort nu under pandemin. De har sänt alltså ut FM-radiosändning ut ifrån kyrkan, så kan folk stå på bilparkeringen utanför. Och det har slagit igenom i USA, och det är även här i Sverige har de använt detta. Och det är alltså sådana här FM-sändare som inte har så många watt, men jag får tillstånd redan, för jag har sökt det på vad det nu heter, ja, där man får söka tillstånd och sånt, och radio, jag kommer inte ihåg vad det heter nu, men jag har fått ett sändningstillstånd på sån här. Och det är alltså en FM-sändare som räcker i 300 meter. Och det räcker ju gott för en parkering där man kan stå och predika då va. I vanlig samtalston så har man en mikrofon framför sig då. Och så går det inte ut i några högtalare, så folk stör sig inte på något sätt. Utan det går till folks bilradio. Så de kan ställa sig runt där, och så har de drive-in där vid kyrkorna då. Och så har de även så på olika, där de har presentationer för olika filmer och sånt där. Där de får se på storbildsfilmer på något torg eller på någon parkering. Och andra liknande evenemang. Så sänds det ut på så här FM-sändare då va. Och det är fantastiskt bra. Så att det är vad jag vill satsa på nu då. Och jag har letat och studerat så många timmar och sett på YouTube och allting, och vad andra kyrkan använder och vilken utrustning som behövs. Men jag kommer fram till att detta är en perfekt och billig lösning. Den här CZE05B. Den är alltså en liten låg watts uteffekt, 0,5 watt, men det räcker gott och väl på en parkering. Så det är vad jag vill satsa, men jag behöver hjälp för att klara detta. Jag behöver hjälp, och det därför tänkte jag säga att om någon av er kan hjälpa till och skänka några kronor, så är jag väldigt tacksam att sponsra detta.
För det går åt så mycket pengar om man ska börja med internet och det går åt för bensin och så när man ska ut och predika så här på olika platser. Så sänder vi spelar också, vi har med alltså en projektor också. Så vi visar alltså bibelord och sånt där som det kommer upp där i, på skärmen. Och så att det var så att det var jag vill vädja till er att hjälpa mig att få en sådan här så vi kan åka ut team och vittna och predika på gator och torg. Och det blir alltså för vi startar i Gullspång. Sedan ska jag be om tillstånd att få vara på torget i Kristinehamn. Och vi ska nu försöka ner till Mariestad och Skövde också. Så hjälp mig att kunna få köpa en sån här. Då får jag ha det, bara en liten pension. Det räcker inte till för alla utgifter. Det gör inte det. Jag kan inte det. Utan det måste bli att någon hjälper till, va. Så du kan swisha in det där till telefonnummer är då mobilnummer 0705 74 84 51 eller Swedbank. Och det är alltså de första fyra siffrorna där, de är clearingnumret och sen är det då kontonumret där efter. Så att jag skriver in det här, du kan se det också i texten till, som följer med till den här videon här. Då kan du läsa vad det är swish-numret och det här bankkontonumret du kan föra över pengar till. Så snälla hjälp oss med detta, så är jag hemskt tacksam. Då önskar jag Guds frid i Jesu namn. Amen.